Ja, men jag vet inte hur man ska skratta eller gråta, men jag ska fundera på det så. Jag måste ju säga det var ju, Magnus var ju där en liten stund så funderar man ju på dubbelsid i hotellet. Sandra där hade ju sin främst en ganska orena tuppsfaktighet. Det måste du berätta, Sandra. Ja, men man måste ju vara positivt också. Ja, det såg ju tydligt där hur bakdelen föll in och bakdelen föll ut. Måste vi ju säga att det var lite positivt, eller nej. Ska man klara terräng 3 kilometer bör man ha lite mer muslad rumpa. Man kan ju också uttrycka det som lite dålig hinskaraktär på en man. Fortfarande Matt och avgående avledning Annika Allén. Kom in här. Jag har inte tagit det till 10.
two, three, four, five. Ja, det är bra.